De gör området så det blir snyggt, trevligt och de medborgarna som bor här skulle uppskatta det. Därför vuxna på området ibland har lite annorlunda uppfattning om barn och ungdom än de borde ha. Vad är det för uppfattningar de har? Ja, de tror att alla ungdomar är stökiga och har problem. Det är unga mellan 13 och 15 år som för kommunens räkning krattar löv. I slutet av veckan kan de hämta ut 400 kronor i ersättning. Men den här aktiviteten ersätter inte kommunens vanliga feriejobb som vänder sig till dem från 16 år. De här är yngre och jobbar dessutom bara halvdagar. Alltså, jag vet inte vilket sätt, alltså så, men jag tycker det är lite jobbigt. Alltså så, typ till 3 timmar ändå det är mycket. Alltså man ska ta upp och kasta blad och massa saker. De flesta som jobbar på riktigt jobbar ju 8 timmar. Ja, ja. Nu förstår jag. Åtminstone har jag någonting att göra så jag inte har så tråkigt på vardagarna. Blir det så annars på lovet att du inte har något att göra? Ja, det blir så rätt så ofta. Hallå Alex. Amani, det finns här. Totalt 36 unga jobbar med liknande saker nu under lovet. Och det är 3 socialt utsatta stadsdelar som valts ut. Drottninghög, Adolfsberg och den här planteringen. Det finns en del föräldrar som har försörjningsstöd på området, definitivt. Och den är ganska stor i förhållande till resterande delarna av Helsingborg. Men hjälper det verkligen då att deras barn får ett tillfälligt och inte särskilt bra betalt jobb? Nej, jag tror det hjälper inte direkt om vi så, men däremot förbereder vi barnen och skapar en känsla av lust att jobba och visa vad de går för.